Troca ali! Här, eller större. Nu är fem. Ja, det är fem stycken åkare. Det är Emil Lindgren, Kalle Friberg, Dennis Vincent Wahlqvist. Vi har alltså tappat Mattias Svengelin i skogen någonstans. Kalle! Jag är ganska säker på att Mikael Olsson kommer att få ta hem det här. För där är han strax bakom. Emil Lindgren och Mikael Olsson är främst. Då är en teamseger rätt och slätt. Mikael Olsson först och Emil Lindgren. En stor, snygg applåd där. Sen har vi på tredje plats Kalle Friberg. Tackar. Hej Kalle! Oj, oj, oj. Som är den svenska mästarinnan i långloppet. Och sen är det Felicia Ferne, ung, lovande och snabb cyklist som ligger. Axel, där gick tajt på den högerböjen. Vad tror du, Adam? Ja.